satt igång där på halsen. Ja, det var det. Ja, jag såg det. Och det kan du kan åka. Hasse Eriksson, det är du som har hand om detta. Ja, det stämmer. En gammal veteran. Ja, det kan man säga. Ska du aldrig sluta? Nej. Och vad är du för djur? Birger, jag säger det här är ett jättefint initiativ. Det ska vi ha i vintern där med. Ja. Det är fint förstås. Så, nej. Vi tänker på våra kunder. Ja, det är bra. Det är lite... Det är fantastiskt vackert, Hasse. Ja, visst blir det. Ja, det är ju så fint.